Okej, välkommen tillbaka. Nu provar jag ytterligare ett nytt spel som heter Theme Park Tycoon 2. Har inte spelat det här tidigare, men jag blev sugen på att testa det eftersom när jag var barn så fanns det ett spel som hette exakt samma, har jag för mig. Och det tyckte jag var väldigt kul. Så vi får se hur detta går. Startar ett nytt spel då. Välkommen till Theme Park Tycoon 2. Låt oss starta med din första park. Klicka på attraktionsknappen längst ner på din skärm. Ja, där har vi den. Bygg en tekopp. Attraktion. Okay. Kan vi ge den ett namn om vi vill. Okej. Okay. Bygg en ingång. Nu verkar jag sitta fast här. Okej. Okay. Jag kan inte då. Aha, okej. Okay. Jag skriver ett namn här. Nu kan jag röra mig. Okej. Okay. Placerar vi en ingång här då. Och en utgång där. Behöver en kö också för gästerna. Klicka på stigknappen för att startas. Okej. Okay. Vi bygger. Ja. Här ska det vara normal. Inte för en kö då. Stänger vi ner den. Nej. Okej, där klickar vi. Klickar vi på den. Kan vi öppna upp den? Aha, yes, denna behöver också få lite att dricka. Okej, kommer förbi tutorial då. Ska vi se hur det går för mig utan hjälp. Här är någon som kanske vill åka. Ja. Ska vi se. Jag har lite pengar, 9324. Okej. Kan vi bygga något mer? En karusell då? Kan vi sätta en karusell? Där. Okej. En ingång och en utgång och så behöver vi bygga
En kö. Nej men. Hur tar man bort en kö? Ja, där. Sen vanlig. Så där. Ja, det var mycket folk som åker. Ja, jag måste öppna den. Karusell. Oj, trött. Finns det mer för sådana här? Refreshing. Soft drinks, pizza. Blir säkert hungriga. Då roterar man genom att trycka på R då. Men vi vill ha den så. Nikolas köpte pizza. Rutschkana kan vi bygga också. Zoomar ut lite. Kan vi sätta den här då? Okej, så behöver vi. Okej. Och så måste de kunna gå ut också. Sådär. Och vi öppnar den. Här kan man också ta med betalt om man vill. Det var som händer man trycker där. Jaha, man kan köpa mer pengar då. De verkar rätt glada. Kul sätt att städa på. Jag vet inte, det är inte så jag städar hemma, men kan man inte sätta soptunnor så de inte kastar det på golvet? Inte där, eller kanske restroom kanske vi behöver. Mm-hmm.
Stenar, träd. Staket och väggar. Tak. Ja. Jag sätter ut en bänk här. Ja, det måste vara på en. De vilar där. Ah, trash cans. Nej, måste vara på en stig. Det känns som att det börjar bli lite trångt här. Här kan vi stoppa en. Kanske de kastar sitt skräp där istället. Ja, kan man se också. Ganska nöjd, inte så hungrig. Halvtörstig. Kan de sitta och äta pizza också? Ja, ska vi se om vi kan bygga en till åkattraktion. Observationstorn. Vintage cars. Okej. Jag placerar ut den här då. Rymdringar. Space rings. Okay.
Nej. Så öppnar vi den då. Nej, det blir mörkt. Okej. Lite lampor kan ju vara trevligt. Lite svårt att placera ut dem här. Okej. Observationston. Så där. Vi öppnar den. Kanske mer sittplatser. Oops.
Här, nu kan folk sitta. Med trash cans, soptunnor alltså. Kolla hur andra bygger lite. Här var det inte många, men de bygger bredare vägar, det kanske är smart. Det är som sagt första gången jag spelar det här spelet. Jag ska nog inte spela jättemycket mer idag. Nu har jag testat det här. Undrar vad gästerna tycker. Oj. Hungriga. Varför tittar du på mig? Jag ramlade. Börjar kanske. Sätt den där. Och så bygger vi. Så där, då kan de gå och köpa mer mat där. Så kan vi väl sätta ut lite mer bord. Sitta och äta hamburgare och pizza här. Jag behöver gå på toa, men ja, kanske får sätta upp en till toa också. Måste de ju kunna ta sig till den också. Sådär. Ja, men då har jag testat Theme Park.
Min park har 2 stjärnor än så länge. Ja. Jag kommer kanske fortsätta spela det här och bygga parken större med berg- och dalbanor och annat. Men det var allt för idag. Och ja, testa spela det.